oss länge. Men jag är fan om. Åh! Leon! Vad är det? Eller inte du, jo, kom hit. Jag? Eller vem är det? Kom hit! Robin hoppar i sjön när man kom. Du får hoppa då. Fan, jag ser din mun alltså. Fan, jag ser ditt tandkött. Fan, vad äckligt. Men vad fan? Vad ful du är. Du med. Är jag Ellison? Vad fan? Nej. Rick. Vad fan, det var inte Rob. CP. Kom hit då. Blå, färskt leopardkött. Typ frukt. Leopardkött. Vänta! Vänta, men hur dog du, Leon? Jag hoppade ner för trädet. Men det gick inte så bra. Alltså, Robin, fuck you. Fan. Allt är ditt fel. Fel? För du gick upp ur bilen och sen gick ner. Vadå bil? Hej! Det är inte bra gömställe. Jag håller koll på honom. Jag har ett jävligt bra gömställe. Alltså om du hoppar så dör du. Ja, det är det som inte är så bra. Men ey, vi kan göra en deal. Vi kan göra en deal, okej? Okay? Så, nej, ey, boss. Vi kan göra en deal, bara dör direkt. Gilla bananer. Det är goda, 1, 2, 3. Alltså du har tvungen att säga bil, jag kommer fortfarande ha överlevt om du inte hade sagt det. Ja, men det var för att du gjorde så att jag dog. Hur då? Han såg inte när jag kom. Gjorde han inte? Han gick ju fan fram till oss. Jag själv ger en ledtråd. Steg upp till stället där han är. Finns det verkligen? Ja. Han gick på sidan av den. Jamen. Du kan se han är från huset. Ska jag pröva? Ja, pröva. Fan, då kommer du dö. Pröva. Titta upp. Leon, kolla åt höger. Har du ätit pasta? Ja. Klättra på kan granen. Kan du snälla? Men Leon, du kan ju klättra på sidan av granen. Kan man hitta rätt, ja, man måste bara hitta rätt sida. Du ljuger. Nej. Men fan, hur tror du jag kom upp på Sebbe? Jag tror att jag har ätit för mycket pasta. Jag tror du måste springa. Du borde nog springa. Sebbe, han är där. Wake me up. Oh my, jag måste pissa. I piss in your face. Oh yeah. Wake me up. Bananer, det är för goda. Vem är det där? Där? Vem var det? Som är nära mig? Hey, that's me. Hur fan kom du upp? Ja, jag gjorde saker. Och varför sa du det? Oh. Fortsätt. What up, boy? Och så har du en tröja, ställ upp. Va? Sluta croucha. Jag ser vad som får tröja. Men stå still då. Du ser det jag ser, va? Tjubre. Tjubre. Ej, vänta, stå still. Okej, jag drar, hej då. Release me up. Dun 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 dun
Leon, titta på granen. Oh fuck. I can't believe you've done this.